Det var som att bara att den inte behövde byggas om. Nu ska jag intervjua Flibben innan jag börjar filma med min egen kamera för en gångs skull. Så, Om vill fråga. Du får vara med också. Ni två tillsammans då. Staffan har ju varit med ganska länge. Ganska? 89. Ravanelli. Och så har vi Flibben här. Här har du Staffan. Och eran... och, vad säger man? Vänta, nu tar vi om det kommer jag klippa. Eller inte. Det här blir oklippt. Vad tycker ni om så resa som läktare? Filma? Jag tycker att det är en bra läktare, synd att det går sönder så himla lätt bara. Men annars är det bra, det är lätt att skapa bra tryck, vi kan köra växelramsor så att vi får 2 läktare. Det är bra förutsättningar. Och vi sjunger ut dem efter noter i vanliga år. Men det är bra multet. Det är det. Det är som en gammal Falcon Bayersk. De kommer ju faktiskt sluta producera den. Röd Bayers med mycket beska. När släpper du nästa film, Flibben? Jag har tid att göra den. Det är under veckan antagligen. Under veckan? Jag följer med dig in på färden. Vi släpper den ikväll innan du har släppt den här. Och så kommer jag filma din hårman. Jag önskar dig lycka till. André, vad tycker du? Ricardo, vad tycker du? Chupa mi pico. Ja, det är det jag frågar. Vad tycker ni? Jag tycker att det är alldeles för dåligt här. Det är alla glada och så är det bara med välkommen och bowling. Jag blir förvirrad. Det är inte så att tala han och säga det. Ricardo, chupa mi pico. Det här är min polare. Han syr. Lugn!